Programmet presenteras av Orrefors och Gran Turismo. Här i Mosel så har vi träffat på en fantastisk källare. En källare som vi inte har sett tidigare i det här området som påminner väldigt mycket om de klassiska franska källarna. Här har vi mycket härligt mögel och många gamla årgångar också. De har sparat i det här huset. Producenten heter Kerpen och de fermenterar sina viner på ekfat, gamla ekfat, och de fermenterar också då varje plott för sig, varje liten vinodling för sig. Sen kanske man gör en blend, men då har man fått karaktären ur varje område, varje druva. Det här påminner väldigt mycket både i stil och i kvalitet om området Champagne som vi har besökt många gånger. Den här källan var ju fantastisk och vinmakaren själv hittade ju såklart min årgång 1972 här, och jag har blivit nedbjuden här till Kristi Himmelfärd nästa år när jag fyller 40 och ska få vara med på en vinprov när vi ska öppna den här. Den kommer vi inte missa, det kan jag lova. Programmet presenteras av Orrefors och Gran Turismo.